i personregister 67-99. Och då ser vi att vi hittar bra referenser här. Så det vore intressant att ha ett ID på den här personen. Det jag också ser är att vi får då referenser till hans motioner. 48, 82, 83. Så då skulle man vilja peka på de här också. Om ni digitaliserar, kommer vi ha ankare så vi kan länka in till de här. För det som händer i den här boken, det är att de säger att han skriver 3 om anslag till universitetet Lund om rättighet för hypoteksföreningen att utge obligationer. Och då är ju det de numren som står där. Så tittar vi på, när var vi inte aggad, utan vi tittar på den här gubben då. Så har jag gjort nu så att när han befinner sig i riksdagen så här, så han skrev där 3 egna motioner om anslag till universitetet i Lund. 72, 82. Och sen länkar jag ändå in i till riksdagens dokument. Men det vore ju också snyggt att kunna ha ett ankare in till det här dokumentet. Som är registret för protokoll och biang. Tanken är ju med Wikipedia att vi inte ska ha någon egen forskning utan vi ska bara peka på källor. Ja, det var min lilla fråga.